Då säger vi hjärtligt välkomna till travmagasinets numera podcast och Youtube magasin med mig Oliver Bergman och med Niklas Robertsson vid min sida och ja du, jag vet inte riktigt hur vi ska börja det här. Du lämnade cliffhanger redan i onsdagens avsnitt här till tv 86 om vad som skulle hända idag och förutom det så har vi fått med oss en 75 miljoner jackpot till på lördag. Och sen har vi travderbyt på söndag. Så att, eh, jag vet faktiskt inte var vi ska börja här, Robin. Du kan väl få eh, lägga ut orden. Ja, vi börjar ju med att det är fina tävlingar hela helgen på Jägersro. Och det är jackpot på lördag och det är sportsligt enormt intressant på söndag. Vi kommer även göra ett magasin till det, självklart. Och ta ställning i derbyt och derbystort. Sen, något som alltid är kul. Tävling har vi idag med. je, yeah, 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 yeah. Tävling! Och vi har faktiskt vaskat fram riktigt goa priser ju. Alltid. Kan få upp. Ja, alltid, alltid, alltid. Jag ska få upp tävlingen här. Vi har alltså tävling till lördagens program. Och nu gäller det att man spetsar öronen, här, för nu ska jag ta fram... Först, ska vi, ska vi duka av tävlingens innehåll, eller prisbordet först? Ja, det gör vi. Vilket av det? Eh, tävlingen först. Ja, då får du berätta, för den här har inte skrivit någonting tävlingen om. Så. Är, tävlingen är väldigt enkel. Jag hittar inte vinnaren. Jag har jobbat hårt i V75, avdelning 6. Så därför behöver vi hjälp där med att... Vem vinner avdelning 6? Och man måste prenumerera på sidan för att deltaga. Och gärna, gärna dela till vänner så de också prenumererar. Ju fler prenumeranter vi blir, ju bättre program kan vi göra. In och tävla. Vinnaren avdelning 6. Ja, precis. Avdelning 6 på lördagens V7-sammangång ska ni kommentera vinnaren här nedanför. Viktigt ni på Youtube då, så ni som lyssnar på Spotify eller någon annanstans podcast och vill vara med och tävla. Då måste man in på Youtube kanalen. Eh, Travmagasinet skriver man i sökfältet där uppe. Få upp då lördagens det här programmet. Eh, kommentera för här vem du tror vinner V756, det är bra start. Men för att vara med och tävla också så måste man ha prenumererat på kanalen på Youtube. Så att, glöm inte det eh, för att få vara med och prisbordet här då som jag alldeles strax ska, ska ta fram. Vi kommer ju också gå igenom V756 du och jag så när vi kommer dit i vår vanliga V75-genomgång. Eh, men nu ska vi se prisbordet här. Det är vad vi har trollat fram här nu. Vi har ringt och vi har tjoat och skimmat eh, om ett prisbord här och eh, här har vi det framför oss. Första pris, tusen spänn i superpresentkort som eh, vår eminenta vd Emil Berglund ska skicka ut till en glad vinnare. Pris nummer två. Det ser ni i bild. Ni som lyssnar på oss, jag ska förklara vad vi ser. Vi ser en ståtlig herre med händerna i byxfickan och med solen i pannan. Niklas Robertson i en travnet t shirt Och då är det alltså inte Niklas Robertson som är priset, utan det är travnet t shirten Det blir, det är... blir, inga, tävla, det blir inga tävlande då om det är priset. <laughs> och tredje eh, priset, som ni ser i bild, en sån här vacker, fin, fin travnet keps så att det är tre fina priser att tävla om. Vi kommer således också att kommentera under vinnaren på Youtube vad ni ska höra av er eftersom vi inte har e mail. Så missa inte det att följa upp själv där. Vi kommer ju gå ut såklart i, i ett magasin nästa vecka vilka som har vunnit, men det gäller ju själv att för vi kommenterar ju då med hör av dig till den här mailadressen och så vidare och uppger ditt nickname för att få hämta ut ditt pris så att säga och sen kommer det ett t-shirt eller en keps på posten eller ett superpresentkort laddat med 1000 riksdaler. Så att, ja, rolig tävling tycker jag. Som sagt, ett öppet V756 som ska diskuteras flitigt i vår chatt här nedanför eller kommentarsfält. Så aj, Roligt att tävlingen är tillbaka och roligt att vi har fått lite sådana här merchpriser att kunna dela ut. Så att, eh, aj, Superkul Robertson. Uh, ja. Vill du säga något mer om tävlingen eller ska vi kasta oss över? Nej, nu går vi till omgången, annars tror folk det här är tävlingsprogram tävlingspodd. Ja, men vi måste ju säga något med det här nu. Nu har vi fått en jackpot igen då ju. Ja, det var ju för att de gjorde bort sig sist, så... Ja, ja. Du, får, ja du, inte... får ett du får ett slag i ansiktet och så ber de om ursäkt att de slog och så får du blommor <laughs> helgen efter. Vi kan väl säga så. Ja, ja det, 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 man, vi fick ju in våra system och så vidare, så att det, vi drabbades ju inte så såklart av inlämning och så vidare. Men, men det är fint oavsett. oavsett om man, Allt som har hände förra veckan, det är ett mörkt hål. Men nu har vi en jack alltså det är 75 miljoner, man ska inte underskatta, vi har 75 miljoner jackpot nu på Jägersro på lördag och vi har de här tävlingarna som vi har framför oss. Så att, ja, helgen ser jag mycket fram emot och vi börjar ju då i V751 där vi har en favorit i nummer ett, Dart Kronos. Eh, andelarna finns på Högkvarterets Trav och spel och på travnet.se hittar ni tips, nyheter länkar. allt finns på travnet.se så är man osäker på man ska gå så är det bara att klicka sig in på travnet.se helt enkelt. Så, aj, varsågod nu så vi bygger travmagasinet-systemet här ja, tillsammans. Och det finns ju en råttan i pizzan som inte är någon råtta i pizzan utan det är en sanning tyvärr. Spets på Jägers är värt enormt mycket. Det är ju lite så de ramlar undan då och det har vi ju nämnt förr och det måste man ha med i analysen tyvärr. Mm. Eller tyvärr, men det är synd att en bana är så. Men de ska bygga ny någon gång. Sen om, sen om jag får uppleva det, det vete fan. Men <laughs> barnbarnen kanske. Eh, ja, oh. jag tror, jag tror, tror, tror att 1. Kronos och två class kan göra upp om ledningen här. Jag vet att sex Patriot Zoo är snabb ut också, men jag nämner ändå 1. Kronos som är en riktigt bra häst som jag tyckte var riktigt bra på Solvalla när senast. Och två Youtube. Claes eh, var inte så bra senast, men var desto bättre näst senast. Nu barfota runt om. Stefan Persson upp i jollen. Ett och två nämner jag i första, men det är verkligen ett garderingslopp. Ja, och du har ju då alltså två är ju alltså 3 procent här och Ja, det gillar ett. vi. Det gillar, ja, det, det gillar mig. du. Jag gillar Kronos som favorit här eller gillar och gillar. Alltså, det ska vara favorit. Det är en bra chans på ledningen. I ledningen trivs den bra. Jägersro. Det här var ju, de snackade upp den här en hel del inför V75 senast på Åby. Stall och ja, det blev en plump i protokollet då. Men titta loppet näst senast, intrycket då. Håller man upp ledningen, då är det väldigt, väldigt bra segerchans och det är inget snack om saken. Man får ju välja då hur man bygger sitt tips. Antingen bygger man det då på att Darl Kronos tar ledningen och då tycker jag att den absolut är, är tank, tänkbar att spika i ett lopp som detta, men bygger man sin take på att det ska bli lite körning och kostar lite, då, då är, blir det ju som sagt ett öppet lopp där bakom. Och U2 class, class, skulle man komma förbi så är man ju såklart intressant. Jag vill lyfta fram två då. Det är inga skrällar här, men alltså ja, tio quick boo. Alltså utgångsläget är vad det är, men men den plockade ju faktiskt ner Patreon Zoon eh, senast eller om det var för näst senast. Det var senast va? Ja, senast på ett härligt sätt. Eh, det är ju faktiskt den här som står billigt inne i klassen och skulle det bara klaffa någorlunda med positionerna så kommer ju Quick kunna ner många. Jag vet om kort upplopp och allt det där, men ja. Man får ju liksom välja lite hur man ser det här loppet ifrån vilken vinkel om man tror att det blir körning eller om Dolf får bestämma i spets. Så att, och vi är inne på att gardera här med tanke på att vi har våra bättre spikar längre fram som det låter så att då blir det gardering och då vill jag ha med 1 och 10 och jag bollar tillbaka. Eh, jag tänker inte rycka ja, det... på 12 Neo Charmer heller. Nej, definitivt inte och inte på 6 Patriot Zone gjorde första. Eh, sist var det var första den gjorde för Colgjini. Och, och var ju riktigt bra. Eh, den kan också spetsa här, så 6 definitivt måste vi ha med. Mm, mm. Och 8. Weddemore. Okej, vi tar om också. Vi landar någonstans här i då att ta några streck och gardera inledningen. Då blir det 1, 2, 6, 8, 10, 12 på i den så kallade A-gruppen eller A slash B grupp. Det blir ju ingen djup, alltså given A grupp då när man har så många hästar så att eh, speltekniskt. Men jag har som sagt, jag skickar ändå med att Dark Kronos från ledningen är ju hästen att slå och det är jag inte ensam om att tycka. Eh, avdelning två då hit, eh, istället diamantstoet. Eh, vi tittar på loppet här. Jag tycker ju att det är vidöppet på förhand. Det ska bli spännande att se vad du har för take på det här loppet Robinson. Jag har en sten klar Va? Vänta, vänta, vänta. vänta. Jag, ska, jag måste bara spänna fast mig nu. Ja. Du har feber innan och du har gnällt ja, på okej. förkylning i veckan. Jag, jag, ja. jag har inte blivit snorkråke-Niklas, utan det är att det Jag behöver göra så hela tiden. <laughs> <laughs> Nej, jag har en stenklar. Tackar vi för. Vi spikar. Vi spelar vinnare. Vi firar. Med en För här vinner danskfödda Gabi Kifsgaard. Med Niklas Kortfidsen. Mm. Eh, varför vinner den? var ja, ute i stoem sist och gjorde inte bort sig, det kan jag säga. Nej. Gick riktigt bra gången innan mot Dana Ek, som är en topphäst. Vann på Tingsryd på grymt sätt mot Seljas och alla dem. Vad möter den nu? Inte i närheten. Det som du ska ner och stå i en division 5 Då har du chansen kanske att hålla nollan en gång. Och här är det precis samma. <laughs> oh. Bästa hästen, bra spår. Jag vet en sak däremot, enda lilla sak emot. Det är nog inte ledningen och vi pratade ledningen på Jägers, men bästa hästen vinner loppet. Spik 3. Vem tar ledningen i min motfråga? Eh, Marabou nu nummer 4. Ja, oh. hur bra är den i ledningen? Jättebra, men eh, inte så bra som tre. Nej, jättebra. Alltså, Vi kan spela en tvilling med fyra då. Ja, men alltså, jag tycker det här loppet är vidrigt, så jag gillar ju verkligen att du tar ställning, eh, för att annars kostar det streck. Jag vill bara höra vad du hade för take om ledningen och du hade Marabu Brodda i spets. Jag har också Marabu Brodda i spets eh, och i den positionen så vet jag att Marabu Brodda höjer sig. Nu är det täta starter där, vilket är intressant. Men jag har också Gabbe Küskog väldigt högt. Jag håller ju helt med i det här att Gabby Küskog kommer ju med en missvisande rad. seger på Det står ju inte ens med i programmet med tanke på att man blev fråntagen den segen fast man var först i mål. Så att, och kollade det loppet hur på hon ja, var den gången! Galet bra! Så att det, det är ju missvisande resultatrad som du sa i EM för stort senast, och utemot ute mot stenhårt motstånd. Så Gabby Küskog är ju absolut given. Det är bara att jag inte hade de där hittat det där att ta ställning som du gjorde här. Så att ja, jag gillar det. Det är ju i spets som jag håller före i ranken. Annars är ju Gabby Kysko där. Dana Ek, eller Diva Ek, ser ut att bli favorit. Frågan är vad som händer. Det är ju Brica 8, det är Jägersrok. Hur snabbt kommer man fram egentligen? Blir det liksom... Dödens direkt och så det är mycket frågetecken på Diva Ek som favorit. och och då om ett annat, så att det är mycket frågetecken på Diva Ek. Då får man ju börja titta i vid sidan om och då är det ju Gabby Kusgård och Marabou Brodda jag. Ah, jag gillar att du ställning så jag kan inte klaga på spiken, även om jag okay. var och Mar Marabou Brodda tidig också. Så att, ej, roligt, roligt med spik på Gabby Kusgård här ändå. Den här jackpotomgången omgången på vårat travmagasinsystem. Eh, det är många som kommer, att slösa, med, kommer att slösa med sträck här också, så speltekniskt. Ja. Spe, spelteknist Niklas Robertsson som du har utvecklat. Du har ju hamnat helt rätt på det här. Ah, ja. Ja. Bara sitta här. Jag sitter här och gör mina uträkningar. Vet du. <skratt> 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 ah, du, Nej, vi går vidare. <skratt> <skratt> ja, vi går vidare till ett lopp som vi kanske inte behöver prata allt så mycket om. Gulddivisionen 1640 meter Auto. Titta på loppet här. Du ska få börja Robertsson. Ja, men det är ju... Loppet är ju över om fyra star och macro tar spets. Då behöver vi inte analysera längre, då är det bara går gå vidare. Det enda lilla då, om vi ska hitta... Om vi ska tvinga fram lite motbud så är det ju faktiskt... Eh, hur bra var fem followings sist på barfota? Det bara smalt till och vann på 10 åkandes. Jepson upp, det ser inte som någon nackdel. Kan, kan... Kanske en lura, fyra Star macro på spets. Star macro är ju inte, inte. Sveriges snabbaste men den kan öppna. Men ja, det enda lite roligare jag kan hitta här det är att following tar sig förbi. Ja. Eh. Following tar sig förbi. Dancy Brodder kan ju också öppna fotar ja. runt om där. Och där. Ja, ja den spetsen. Nej, jo, det kan jag, Ja, jag, kan, jag kan nog tänka mig att... Jag vet inte hur Jeppson gör. Va, alltså, Jepson är väl så pass smart att... nöjer inte han sig med ryggen på Storm Macron här. Om du ska, aldrig. Om, alltså, aldrig. Inte, inte, under, inte under pistolhot. Du ska, han ska köra i ledningen mot, mot Storm Macron? 100%. ja Alltså, För mig är det liksom en icke-fråga. Egentligen, för, Så pass positiv ma, äh, Mattias Luse var för senast kring Storm och Crown och också om man lägger ihop det med den prestationen. Alltså, man vann ju lätt senast. Eh, bra utgångsläge idag. Det finns på några eh, scenarion av tio att man inte kommer till ledningen, men då tror jag man har jättebra segerchans ändå. Är man, kommer man till ledningen som ändå vissa scenarion talar för, då är loppet över. Hades de är ju liksom missgynnad av det här nummer ett, alltså är ju missgynnad av utgångsläget. Den var ju ute i Dhabi Grand Prix senast, eh, möter ju normalt motstånd nu för Hades de eh, liksom räkning, men utgångsläget missgynnande. Det är ju following och Denzi Brodde som som skulle kunna göra någonting från start härifrån och möjligtvis öppna upp loppet lite, men, men Alltså med tanke på hur Macron såg ut senast. Med tanke på hur positiv Mattias ljus lät så lär ju knappast vi har en sämre prestation att vänta nu. Så att nej, jag klickar på vetoknappen och blundar inte ens utan jag tittar på det här loppet, njuter och ser att Storm Macron löser det här med uppgiften på på ett eller annat sätt. Och de flesta scenarion ändå från ledningen har jag och då är loppet över som sagt. Spik 4 Storm Macron. Robinson. Du, Nej, jag, jag kommer inte tjura ihop för det, så det behöver du inte vara rädd för. Nej, bra, bra, bra. Vi har ju ändå en rolig spik och sen en favoritspik här nu. Och nu har vi avhandlat de där spikarna och du vet vad det brukar innebära? Min magknip har släppt. Yeah. Jag, jag har ju haft har, har ont i magen varje gång vi jobbar med det här programmet, för vad som helst kan hända. Vi kommer komma till våran tävling så småningom. Det är ju V756, men dessförinnan har vi två avdelningar och vi börjar i turordning med V754. Eh, 1640 meter återigen, klass 1, och vi tittar på loppet här Robinson. Ja, och vi kan väl nästan säga karbonpapper på förra loppet. Få tre Sabassi spets här, då slår de ju aldrig den. Så enkelt är det utan man får ju bygga det på att det strular lite för den eller att, eller att det måste öppnas alldeles för hårt då. Men annars så är Sabassi klar första häst. Mm. Eh, trivdes inte på banan sist eh, och det kan vi köpa. Samtidigt så har det väl inte varit värsta formen där hos Harpa Kanyas just nu. Så det ska man också ha med lite i bakhuvet. Men klar första häst tre, Sabassi. Eh, jag vill också ha med en lite rolig fem. Make or break Sass var ute i derbykval sist. Eh, gjorde det bra om du ser det. den, går inte, say, liksom... de fick inte sopa ihop den över mållinjen precis utan det fanns nog lite krafter kvar. Det är en jäkla fin häst här. Eh, och gick riktigt, riktigt bra gången innan tycker jag på Åby. Eh, nej, klar andra häst 5, make or break sass, klar första häst 3, sabasit. Du kan få lyfta någon häst till här nu, men jag lyckades sulla bort programmet här, så jag måste bara ta ja, upp det. Ja, jag tar... skulle kunna lyfta fler hästar här. Ja, men gör det. Ta en till så länge medan jag är på gång. Ja, jag tycker ändå rustik och är lite roligt från... Eh... Mm. Första jag tror 1640 är passande. Jag vet att den är stark, men jag tror ändå 1640 kan vara passande. Kan den få vinnarhålet här på Sabassi så ja, lite roligt i 3% i alla fall. Mm. Sen är det ju 4 och bara fotar runt om nu, Örjan kör. Det, det behöver man inte tänka för länge innan man inser att det också är också en bra chans. Ja, nu är jag tillbaka, fått upp listerna. Ja. Ja. Eh, Sabassi det man, helt inne på din linje, det, det jag är orolig i är Hapakangas stallform. Du nämnde det lite där. Eh, med komma till ledningen så, så är det ju hästen att slå, absolut. Eh, men jag har också make it or break sass som det givna draget i loppet. Eh, att Taylor Missud kör det ser jag nästan som positivt här, för det, det gör att strecken håller, hålls nere eh, när Lövgren själv väljer att sitta upp bakom hål DK eh, och jag tycker att Make or Break Sus ska vara ja, jätteintressant här till endast 7% nu. Alltså strul för Sebastian, då är loppet vidöppet och då är Make or Break us min vinnare. Men jag vill även som alltid prata om Rustico. <laughs> ja, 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 eh, alltså, nu kan ni ju verkligen få loppet här. Den kan ju öppna helt okej okay, och skulle den få vinna hålet på Sabasi då eller så vidare, då är det ju en jättefin eh, upp, och, eh, alltså tvillinghäst exempelvis. Eh, skulle det strula för Sabasi, då kommer ju Rustik att sitta ännu bättre på det och, och, och liksom kunna. Aj, jag vill om den är helt ospelad dessutom, så jag fattar. Alltså tillräckligt bra för att vinna om det strular för Sabasi. Det är ju Rustik absolut. Så att, 3% i detta nu är ju alldeles för lite, så ja, jag säger 1 och 5 och då blir det som alltså 1, 3, 5 om man ska liksom göra någon A-grupp här. Men jag betalar gärna för 4 ecstasy också och eh, kan även tänka mig betala för Håll i här ifall det skulle vara så. Det, det lät inte bra. Vadå? Jag betalar gärna för ecstasy. <laughs> <skratt> <skratt> Klipp inte ut bara den frasen. <laughs> Folk kommer klippa, Jag, jag är som ecstasy, jag betalar för ecstasy, jag betalar för Vill du betala för sex också eller vad säger du? Ja. Ja. Då blir det 1, 3, 4, 5, 6 i den fjärde avdelningen. Vi hoppar till den femte avdelningen och här är ju frågan. Hur bra kommer Malbury vara denna gången? Ja, för tredje loppet i rad så kan vi ha samma analys. Mm. Spetsar fyra, Malbury här, då ska det väldigt mycket till om den ska förlora. Så även det är ett spikförslag från spets. Men vi kan ju inte bara spela på 47 procentare spik i varenda lopp, för då behöver vi inte sitta och göra det här programmet. Så vi måste ju försöka fälla Mulberry och det skulle kunna hända för Larry Wood kan öppna... Och säg ja, kan väl kanske inte hålla, ja passa upp med Magnus Ljusen nu. Så det är inte 110 på spets på Mulberry, det, det får vi ändå säga. Det var, det var ju galet bra där mot Mulberry på Åby sist. Mm. Så ja, det, det är både få en bra läge, bra kusk, bra tränare. Allt är bra med fyran Malbury Men mm. jag vill ta med en liten smäll eh, från sämsta läget. Gopen i vagnen, Island Falls var tillbaka i gammalt gott slag sist och så väldigt fin ut på Visby. Är eh, väl kanske, det är ju, jo, det är inte kanske, det är bästa hästen i fältet egentligen. Men nu är det ju dåligt läge och massa sånt, men pass upp. Ja, och jag vill lyfta stallkamraten till Iceland Falls Global Dancer här. Eh, fått lopp i kroppen nu. Eh, alltså, det här är ju ett jättebra sto. Eh, alltså tillhör ju liksom kulltopparna bland de femåriga storna Absolut, kanske inte absolut den bästa, men tillhör ju de bättre i kullen. Amerikansk vagn nu. Mats är ljus i vagnen. Jag tycker att hans form är väl. Eh, Ja, i princip på topp. Äh, känns som att han blir bara, bara vinner mer och mer och mer och då man har mycket innan om vi säger så. Så att, ja, jag tycker att Global Dancer är absolut En rolig kvällen loppet och med tanke på det här. Vi, alltså, det är lätt om vi ska spela in det här programmet och bara du, man säger så här, ja, men ni fäller, ska bara försöka fälla favoriten. Nej, men det handlar inte om det. Det handlar om att bygga ett system som är slagkraftigt. Och med det sagt menar jag att man får ju värdera vilka favoriter man vill gå på och utifrån det då bygga vilka favoriter tycker man är sårbara till sättet procent de är spelade för. Både du och jag, Robert som håller med att Mulberry spets är ju givna ettan här i loppet. Inget snack om saken. Men här finns det lite incitament till att gardera som du sa. Det, det är lite. Det är inte helt givet att det blir ledningen och så vidare. Det finns några andra och likadant om vi tittar på Sabasi förra, förra eh, loppet då som också är favorit. Där är det ju lite som kanske stallformen och sånt man är orolig för. Yep, så att yep. man, man, liksom, man får ju välja bara så att folk inte får stå, sitter där hemma och tycker att ah, men ni bara såg en favorit och så här bara för att ni ska ha streck. Det handlar om att välja vilka favorit och bygga ett system utifrån ett, så att det blir värde på systemet i det stora hela. Och Då är det, tycker jag, Sabasi kanske en av de favoriterna som man måste försöka fälla. Och Malmberry kan man absolut spika, men då måste man göra något annat i de andra loppen. Eh, jo, jo, men sen är det, ju, det är ju våra första hästar. Vi rankar ju så första. Det är ju inte att vi rankar Mulberry i fyra och spelar Allan, liksom, utan det är ju ändå första hästen. Ja, ja, ja. Nej, men jag vill bara ha det sagt där så alltså, att folk förstår lite hur man tänker när man bygger systemen också. För Det är, det är alltid lite skicka med lite ja, V75 teknisk bistånd. Eh, ja. Inte bistånd, bi hjälp eller vad säger man? Inte bistånd. Ja, bistånd jag det är hjälp. Nej, men, så, du, det var okay. inte fel sagt. Nej, nej, nej. Ja, men vi tar i alla fall ett. Don't say Gar. Tre Larry Wood, fyra Malbury, fem dan Global Dancer, åtta Island Falls. Jag bollar tillbaka. Är det någon ytterligare du vill ha med nu när vi ändå är inne på Gardera? Usch. är ju ändå... Alltså, nej, jag vet inte. Fan, det är jag, vet, jag tycker den ser tråkig ut. Det ja, känns inte som någon v 75 vinner Vi lämnar det så då. Rapparborg har vi jagat. jagat. Aj, vi, mm. vi lämnar en lucka där i sista sekunden strax. Fall. Ja. Och kommer då till tävlingen. Vi slår slag för den återigen. Här ska vi alltså skriva vem man tror vinner. V756 i kommentarsfältet här nedanför. Man ska klicka på prenumerera knappen och när man har gjort det, då är man med i tävlingen om finfina priser. Man kan vinna en sån här t-shirt, man kan vinna en keps, man kan vinna ett superpresentkort för 1000 kronor. Så att, missa inte att ta chansen och vara med i den tävlingen. Det är ju helt kostnadsfritt och bara roligt att ju fler tävlande ju roligare för ja, det blir lite sån prestige i att hitta vinnaren här nu. Så att jag Robertson, du får börja. Ja, och det är dagens svåraste lopp. Kan vi lägga kaporn, garporn, kan vi, kan, kan. <glife> En gång till. Jag kan säga det längre. Ga garpone <glife> I fjärde loppet i rad kanske vi kan göra här. För spetsar sju Nilla Lain, då vinner hon detta loppet. <glashed> Så enkelt är det. Oh. Jag menar, hon går 14, 13,5 i spets. Eh, var ju ute sist i storderbyuttagningen. Och eh, faktiskt lite krafter kvar där, om man kollar det loppet. Så helt klart första hästen, och det bygger jag på att den spetsar. Men jag tror inte den tar sig förbi ett, cheese cheese, frivilligt eller av sin egen kraft. Utan då måste nog Löfgren släppa. Frågan är om Löfgren inte vill släppa, för känns inte det som mer 1640-häst? Den var ju ruggigt bra sist när den bara körde tio varv och vann ändå. Men jag, mm. ah, det känns som de vill släppa, så sju klar första häst i spets. Sen vill jag ha från tillägg. Eh, sprängspår på tillägg kan öppna tror jag riktigt rejält. Lite tur så kommer 14 och Gansan är i riktigt bra läge. Och hur bra var inte den på Kalmar sist? Full form där. Klar, klar andra häst. Ja, Så om du ska kommentera någonting i kommentarsfältet Sju det... säger jag vinnare, 14 ja. säger jag tvåa. Ja, du ska, tävlingen ska... <laughs> ja, ah, just tvåa. det. Ja, <laughs> två, det blir kul. Och om man sticker ut lite då, <laughs> då måste man ju vinna om man säger tvåan med. <laughs> ja, det är sant. Eh, nummer sex. Four Jane affairs, eller säger man så? Affairs, ja. Ja, affairs. Alltså, ja, ja. Galopp senast, men kolla in intrycket. Går ju i mål, det liksom ser ut som det är en tank som går i mål. Formen är knappast vara sämre nu. Springspår. Stefan Persson känner hästen. Formen pekar uppåt. Kommer man till ledningen här, jag tror inte man släpper. Och eh, varför inte då till 6, endast 6%. Alltså, springs på 6 och sju gör ju upp tycker jag, för att jag tror som du att Lövgren oavsett vem som kommer, känner att det kommer gå för snabbt och det kommer inte räcka hela vägen och så vidare. Så att därför vill jag ha nummer 6 for gain Affairs som första häst och jag skulle kommentera den här nedanför också, för den lär inte så många ha. Eh, favoriten Mixed Hangover. Eh, det är ju spåret här. Det är inte bra spår. Det är absolut inget bra spår. Uh, hade det varit ett bättre spår så häst mot häst här så uh, uh, jag tycker den är jätteintressant, men inte som favorit i det här loppet. Mer från det utgångsläget. Men det går ju inte att säga någonting om hästen. Jättebra kunnande och så vidare, men ja, som favorit från bricka 5 i volten. Uh, men jag håller med. Men jag ska jag ranka V75 här med, då är det ju sex och 7 som är mina två första streck och sen kan jag titta bak på också och lite faktiskt. Men, men vi, vi får ju ta något sträck här nu. Eh, Vid 6, 7, 14. Eh, ska vi ta Shee om det blir lucka? 1 ja, och 5 måste vi ha med. Det, ja. känns någon, det känns som någon på start vinner det här loppet. Och ändå har du ganska som två Ja, jag vet så dumt. Men det är ju bara tvåa. <laughs> sant, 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 sant. Det två, ja. sant, sant, sant. Jag, spe ah. jag spelar Twilly, eller kom sen 14 hästar <laughs> som vinner och sen Oganza ah. tvåa. Ah, jag kan ändå tänka mig att trycka dit två skrällar också här. Kings Witch, nummer 3, Thomas Uberg. Eh, den, vad sa du? Ja, den står på start ju. Ja, exakt så den kan jag tänka mig att trycka till. Sen tänker jag mig att trycka till nummer 13 Nikita R också. Den är ju på tillägg, men nu garderar vi. Vi är inne på att det här är ett öppet lopp, så på V75 lappen kan man ju vaska några sträck här. 1, 3, 5, 6, 7, 13, 14 och kommentera vinnaren. Jag tjatar, jag tjatar, men gör det här nedanför innan vi går då till det avslutande loppet. Vi har skapat oss fina möjligheter på V75 lappen att ta några sträck här och tycker du att det här är ett lopp som kräver några streck Robertson? Vad säger du kring loppet? Ja, för femte loppet i rad så har vi samma analys. Spetsa ja. nummer två, Spartacus, fotar runt om med biken på. Då vinner han detta loppet. Ett spikförslag. Men ja. även tre, enjoy the moment, är väldigt snabb ut. Smish the cash, höll jag på att säga, men make it, charmen, menar jag, är väldigt snabb ut. Så här hinner hända lite i staten. Vem drar nytta av statrusningen. Glider ner i tredje ytter, får ryggen sista sväng, ut på upploppet, flyger lågt. Sju, Panter Där det blev försök sist, Vänta gick nu. helt okej. Okay. En procent. Perfekt perfekt i sista avdelningen. Höj utdelningen. Skåpligt. Det är bara att boka en IB direkt. Det finns inga i Kalmar, så de får komma från Stockholm. Så därför behövs en enprocentare. <laughs> ja, Spartacus här tycker jag... Jag har den etta i loppet faktiskt Och till 24. Den är inte favorit här, för en är Moment är ju favorit. Så det är absolut ett, ett drag här som, som från ledningen ja, ska slås, enligt mig också. Eh, bara runt man kollar bara man... kolla Kalmarloppet, om man undrar. Mm. Nej, jag tycker verkligen den är intressant. Sen har jag som det roliga draget i loppet, eh, nummer ett Jutta Southwind så den vill jag ha med eh, vid gardering. Vid spetstiden här, alltså, vad gör Jeppson bakom Make It Ashermed? Kan han kuppa sig förbi allihopa här från start? Eller? Ja, det tror jag. Om han skulle ge sig fasen på det så sitter mm. han ju i spets efter 500. Han sitter nog bland de sista och räknar 300 kvar då. Ja exakt, det det blir... det man, och det, det blir bromskloss ja. då. Det är det också Det är det här som kan göra det roliga med det här loppet. Eh, för skulle han ladda då Jeppson med Make It to Shermel och hoppas att det håller hela vägen och så gör det inte alltså, då kan det ju verkligen öppna upp sig och då kan det ju komma hästar som blir fast och så vidare och folk som har kört på innerspår. Eh, ja, ja, Antingen får man gå på Spartacus rakt ut eller får man gå för att det skräller. Så är min take på loppet. Och eh, ja, då har ju du tagit med en rolig enprocentare och urbina saufin tar jag med. Jag bollar tillbaka till dig om du vill ha med något ytterligare streck. Här. Vill du ha med en the moment, swish the cash, make it a charmel. Vad vill du ha med? Ja. 10 Kuba Librajet vill jag med. Kuba Librajet. Jag tar med. Bike en... på, bike på. Jag klickar i, enjoy the moment. Skulle vi klicka med make it ashermal om det inte... <laughs> Så nej, vad, vad gör nej. Vi med? nej, den står nej, Jag, jag tror inte alls på den. Nej. That's Tore. Den får väl ändå kan lyfta med tycker jag, ifall det skulle vara... Vi letar kantboll här, vi har ju råd. 1, 2, 3, 7, 9, 10 i avslutningen. Eh, vi ska ta fram systemet här. Vi har fått ihop ett spännande system i tanke på att du har hittat en riktigt rolig spik och tagit ställning i avdelning 2. Det är spik i avdelning 2 som sagt på Gabby Kysgaard nummer tre och sen är det spik i avdelning tre på nummer fyra Star och McCrone. Sen bollar jag tillbaka till dig nu Robertson. Vad har du för måste måstestreck i omgången? Ja. Det är ju det är väldigt många måste jag har denna gången faktiskt. Ja. Det är bara frågan vilket jag ska, ska, jag del, vilket jag ska delge? Nej, men Mitt måstestreck får nästan bli 7 Panter i sista. Oj, oj, oj oj oj, yep. oj, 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 oj. Yep. Japp. Då blir Fick det Panter... Ja, det var en ordning på Dagens Dubbel med. 7 <laughs> ja. Panter i avdelning 7 på V75. Och jag lyfter fram eh, i V75 Nummer 5, Make or Break SAS som, eh, som ett roligt speldrag här som höjer utdelningen. Så är det med detta. Eh, innan, ni får, innan ni får gå hem härifrån så ska jag bara visa den fina bilden här på, på eh, våra tävlingspriser. Eh, eh, eller kan jag inte det nu bara för det? Eh, jo, där kom det. V756 är det handlar om. Kommentera vinnaren nedanför här så är du med i utlottningen om dessa fina priser fram tills nästa magasin som kommer inom kort eftersom det är ett söndagsprogram när derbyt ska avgöras på Jägersro. Eh, ja, Robertsson, vill du avsluta eller ska jag avsluta? Ja, jag är väldigt nöjd med dagens program och jag, jag vill också säga en sak att jag är väldigt nöjd på att så många lyssnar. Det är, mm. jag, jag kan lova er att vi försöker verkligen göra jobbet. Det är ja. en enorm kick att det är många som lyssnar på det. Travmagasinet växer och växer och Robertsen och jag, vi gör... Vi blir mindre och mindre. <laughs> vi blir mindre och mindre. Men det gör ingenting. Vi jobbar på. Ha det bäst alla där ute. Stort lycka till nu på lördag, men framförallt också även på söndag. Vi kommer ju höra snart igen. Puss och kram på er. Ha det bäst. Ha det gött!